Borde fan börja luva, bara gömma mig här. Skitnice. Nej men hur läget som helst, mina på Sampe och välkomna ska ni vara till en liten vlogg här idag. Idag går jag runt här i mitt rum igen, som jag typ gjort de senaste fyra videorna. Eller nej, jag vet inte, vi ska kolla. Det där var vlogg och det där var typ vlogg och det där var vlogg. Vlogg typ, nej men. Alltså jag vet inte att det har blivit så mycket gaming-videos på senaste tiden. Men, alltså jag har en bra förklaring. Bara en, inte två, inte tre, utan en, okej? Okay? Då ska vi sätta på studiolampan så blir det så här nice. Nice. Okej, okay, så jag har varit sjuk i två veckor ungefär. Jag efter weekendfestivalen, festival jag var på, så var jag sjuk i typ två veckor. Hosta, feber typ, jag vet inte riktigt, snor och grejer, ont i huvudet som fall. Då kunde inte jag rekorda videos och allting, så jag bara satt och bara gjorde ett skit liksom. Jag hade inte kunnat gymma det någonting, så jag bara suttit och inte gjort ett shit liksom. Sen har jag blivit frisk nu igen, och igår så räcker jag en video. Alltså, räcka betyder spela in, för jag har Ludde. Min polare, ja, vet inte vad räcker. Han bara så går bara, vad är räcker? Jag bara, det är när man spelar in rekordar. Det är en förkortning på rekordar, okej? Okay? I alla fall så, jag räckade då, eller spelade då in ett CS-game igår. Vi var full premed, vi spelade CS och det gick så jävla bra. Det var det bästa gamet jag någonsin har spelat. Jag gick ungefär 30 frags tror jag. Och Anton Axbom då, min kompis som jag spelade med, han gick också 30 för alla någonting. Alltså frags, kills. Och han hade ett poäng mindre än mig. Och sen i slutet fick jag såhär, en kill mer. Alltså det var så här, det var en asensvis att tävla i tiden. Vem som låg etta. Och vi vann med 16-8 vann vi med. Och det var så jävla kul, vi såhär skrattade. Det var askul hela tiden. Vi har full premed, alla satt i Skype. Svenska, det var askul. Vi bara satt och skrattade så jävla. Det var en riktigt såhär funny moment. Så det var så jävla kul. Och det är ändå så sjuka grejer i det här gamet. Men, vad jävla ont att göra axeln, what the fuck. Men sen hände det som verkligen inte fick hända. Alltså jag hade rekordat med den här kameran som min cam. Jag har den där camen. Men alltså jag vill ha bättre kvalitet med den här videon, jag vill ha bättre content. Och jag kör min här istället då för att det ska bli bättre kvalitet. Liksom den här är bättre än den där kameran. Så jag räckade med, och jävla ont att göra min axel nu då. Så jag rekordade det med den här kameran som cam. Och jag rekordade det med den här micken och CS då med Shadowplay. Så det skulle bli bra. Och Shadowplay, det är bättre kvalitet än OBS. Jag vill ha bättre kvalitet med mina videos. Så, jag rekordade ju en testrecording. Jag tror jag har kvar till det, jag kan visa er. Här ligger de, kolla. Här vi spelar catch, kolla nu. Här drog jag testrecording så att ljudet funkar. Här var det. Och kolla nu. Den spelade in i seriöst 14 sekunder. Varför spelade den bara in i 14 sekunder? Kan man förklara för mig? Den stoppade rekordingen efter 14 sekunder. Jag gjorde 4, men alltså 14 sekunder spelade den in. Sen inget mer. Jag förstår inte varför. Micken är på, ja. Alltså jag förstår verkligen inte varför. Och jag blev så jävla ledsen. Alltså efter det här, jag tänkte såhär bara, det här kommer bli den bästa videon på min kanal. Jag är helt seriös nu. Den spelade inte in. Jag vet inte varför. Alltså jag har ingen aning. Kan någon bara ge en förklaring? Jag vet verkligen inte. Här som ni ser, jag blev så jävla ledsen så jag skrev på Twitter bara, alltså vad fan, mitt rekordtid slutade räcka efter 14 sek in i videon. Så det blev ingen video, vad fan. Vet ni hur bra rolig videon var? Vi var full premed och vi vann och jag gick bra stats och vi hade fett kul i tiden. Rip. Fan vad jag mår nu. Svär, det där skulle bli mitt årets video på Guldtuben 2K17, legit. Det är sant, alltså den här skulle vinna årets videoklipp i kategorin då, på Guldtuben 2017. Jag lovar, den var så rolig den här videon, den var så bra. Ni skulle älska den. Alltså, så blev det ingen video. Och idag tänkte jag också rekorda en video. Det var igår vi spelade in, igår kväll. Idag tänkte jag rekorda en video på dagen. Men då var jag tvungen att åka iväg hela dagen. Och jag kom hem nu, och nu är klockan. Klockan är 19.13 helt enkelt. Så ja, jag vet inte. Jag bara, det kommer inte bli någon video heller. Nu filmar jag upp i taket. Det kommer inte bli någon video idag heller tänkte jag. Men då tänkte jag att vi gör den här lilla vloggen istället. Jag vet att det har varit mycket vloggar på senaste. Och jag ska försöka sluta på det. Men ni kanske gillar det, jag vet inte riktigt. Skriv det i så fall. Men ni kan skriva Pray for Sampo också. För det är liksom fett synd alltså. Det är jävligt synd. Nej, ni behöver inte göra det. Men vad fan, vi gör något kul utav den här vloggen också. Så jag ska hitta på något kul nu. Något jättekul, ni kommer älska det här. Okej, gott folk, jag tänkte att vi går ut och tar lite promenad här, för man behöver det ibland. Ibland måste man komma ut som gamer också. Eller? Måste man? Det är folk där. Det finns får här i området. Någon har kommit hit och planterat, tänkte jag säga. Men får. Tänkte att vi går och hälsar på dem. Vågar man det? Fan, tänker de typ stånga den. Något som jag skulle tycka var så jävla nice, det är så här att besöka ett så här asgammalt hus. Eller så här något ställe som ingen har varit på flera år. Som är alltså typ ett gammalt hus som typ ingen bor längre. Som är asgammalt, som ingen äger någonting. Som man typ bara går in i och typ gör en video när man går in i det.
Det var asnice. Jag vet, mina polare har gjort det. Många som jag känner har gått in i så här asgamla hus som ingen äger ens eller har någonting med att göra längre. Så har de gått in och gått runt i de husen och kollat. Och det verkar ju asnice. Även massa youtubers har gjort det också. Gjort massa filmer på det. Så om ni har några tips, om ni bor i Stockholm, får ni gärna tipsa i kommentarsfältet om ni vet något så här övergivet hus eller ställe man kan gå till och sätta och göra en video om det någonting. Vore det asnice. Ja, jag tycker det skulle vara fett coolt. Alltså fåren är legit borta, så jag är helt seriös. Men ni kanske inte ser så mycket härifrån, men har de gått i det eller vad är grejen? Alltså jag lovar, alla får... Här var själva centrumet. Här hängde alla får förut. Vart är de nu liksom? Jag har frågat er. Tycker inte ni att det har varit så jävla dåligt väder nu i augusti? Alltså hela augusti månad. Det har varit regn. Det har blåst så jävla mycket. Och det har varit så jävla kallt. Hela augusti månad. Alltså det känns inte som sommar. Det känns som höst. Det luktade på höst ute. Ni vet den här höstlukten. Nu sitter ni där som frågetecken och bara. Vad fan snackar ni idioten om? Men det luktar höst. Alltså ni vet. Det är faktiskt. Nu när det blir höst snart. Då kommer ni tänka. Då kommer ni lukta. Och det kommer lukta bara. Det luktar lite höst alltså. Då kommer ni tänka. På när Sampe sa det här. Kommer ni fatta vad jag menar, okej? Okay? Bra. Alltså den här björken är mer solbränd än mig, alltså. Jag är legit. Alltså helt ärligt så vet jag inte riktigt vad den här vloggen går ut på. Men det är alltid någon som tycker det är nice att kolla på det här. Du är king i alla fall, om du tycker det är nice. Ja, vi ska gå in i en skog här nu. Eller vi är typ i skogen, men... Alltså skog. Alltså jag har faktiskt spelat in en video i den här skogen en gång. Alltså just den här skogen. Och den som vet vilken video det är, då får jag gärna skriva i kommentarerna. Och sen, den video finns inte kvar på min kanal. Jag tog bort den för lite olika anledningar. Tyckte de var lite cringe. Men om du har sett den och vet vad det är för video, skriv i kommentarsfältet. Om du har rätt så kommer jag subscriba på din YouTube-kanal, okej? Okay? Bra, och nu kommer alla mygg komma och käka på mig, alltså jag borde fan dra på en gång. Vad fan gick in i skogen för? Det är inte riktigt så att här är askul liksom, nej verkligen inte, det är ett skit kan man göra här. Fan det var chill att bara gå runt och så här vlogga ändå tyckte jag, så bara snacka. Jag har en annan lite rolig grej för alltså det spelade in en till video, det var inte så jättelänge sedan. Och ni, alltså jag tror alla vet säkert det. Eller ja, om ni har sett videon så borde ni veta. Men, eller vart fan var det? Fan, jag vet inte ens själv vart det var. Jo, där. Okej, vad spelade jag in för video här? Vad stod jag och gjorde exakt på det här trädet? Jag vill att du pausar videon just nu och kommenterar i kommentarsfältet om du vet vad det är för video. Och om du vet så kommer jag likea din kommentar. Här är det 30, men här brukar jag alltid köra typ så här 70 plus. Så det är... Barnet som bor i mitt område, bara så vet, det är jag som kör som en galning. Där ligger fiber. Så där, nu är vi inomhus. Helt enkelt. Borde jag ha caps eller inte caps? Jag vet inte riktigt. Vi avslutar utan caps. Okej, så det jag tänkte säga var att jag skulle göra ett prank med min brorsa med nådde 500 likes på min typ jag får damp video. Och den har typ över 500 likes. Jag kan kolla hur mycket den har. Den har 723 likes. Så jag ska göra ett prank med min brorsa, men nu är han borta i 3 eller 4 dagar igen. Men jag var ju sjuk i 2 veckor. Typ, jag blev sjuk direkt efter att jag la upp den här videon. När han kom hem och grejer. För han var borta också. När jag spelade videon. Men jag sa att jag skulle göra... ett prank på honom. Men jag var ju sjuk då i 2 veckor typ, så jag kunde inte göra ett prank då. Orkade inte, låg i sängen och var helt död. Men och sen nu när jag blev frisk, jag blev typ frisk igår idag typ, nästan helt. Ja, och då tänkte jag pranka honom. Men nu har jag han dragit iväg i 4 dagar till, så vi får inte redan komma hem igen. Och sen måste jag komma på ett bra prank. Det är det som är grejen, jag måste komma på ett bra prank. Och jag vet typ inget prank. Eller vänta, jo jag kom på någonting, vad fan var det? Ja, det kan jag inte säga nu, jag kommer säkert kolla på videon. Men ja, så det är det. 500 likes på den här videon så gör ni verkligen min dag. Alltså det vore asnice. Glöm inte att prenumerera på kanalen om ni är nya. Alltså ni får jättegärna tweeta mig grejer. Alltså kolla. Jag får tweeta mig och jag likar. Nu har inte jag, den här måste jag likea. Jag likar alla tweets ni tweetar till mig. Alltså alla tweets ni skriver och där ni taggar mig kommer jag likea. Jag likar allting. Så in och följ mig på Twitter och tweeta mig vad som helst. För jag kollar på det, jag ser det, jag likar. Om ni har ett like. Alltså ni kommer i alla fall få en like. Och det är från mig. Nej men gott folk, ni får ha fortsatt idag och kväll ses vi nästa video. Jag ska försöka göra en video tills imorgon också. Det kommer upp en video varje dag i en vecka nu tänkte jag. Jag ska försöka, jag vet inte om det kommer gå, men vi ska försöka. Annars får ha fortsatt idag och kväll ses vi nästa video. Peace!